Jackknife är ju ett fenomen som uppstår oftast på vintern när det är halkigt, där släpet vill putta på bilen och få en sån skallad fältnyseffekt. Det händer lite titt som tätt. Det är en väldigt läskig känsla när det händer. Det känns typ som att åka berg- och dalbana, man har inte kontroll på fordonet. När jag råkade ut för Jackknife så hade jag väl tur. Jag fick fäste med bilen och kunde reta upp ekipaget ut ur korsningen. Hade jag inte fått fäste så hade jag troligtvis åkt ner för ett litet stup. Och antagligen så hade både bilen och släpet vält och det kanske hade varit otur för mig med. Om man får en Jackknife så finns det egentligen inte så många sätt att lösa problemet på annat än att försöka gasa sig ur situationen. Bromsa är liksom inte ett alternativ. Möjligtvis nu med den nya stretch breaken då, att det finns som plan B. Carl-Johan Almqvist is my name. I'm the traffic and product safety director for Volvo Trucks. New Volvo FH has many fantastic safety features. Stretch brake is one of them. Stretch brake is extremely important for us because it is a problem that drivers have where the drawbar is pushing, we're going downhill, and with this we can now help them to control it in a very good way. Hej, jag heter Mats Sabelström. Jag jobbar som konstruktör på Volvo lastvagnar med att utveckla bromssystem. Jackknife är ett fenomen som uppstår mellan lastbil och släp. Ett otrevligt fenomen som betyder att släpet när man bromsar trycker på och kommer ut vid sidan om bilen så att det viker sig. Riskerna är att släpet när det åker ut i sidan kan åka ner i diket och då kan ju hela ekipaget välta. Eller att det kan träffa en mötande bil till exempel eller något annat som finns vid sidan om vägen. I min bransch så är det största risken för Jackknife när vi har vinterväglag och kraftiga nedförsbackar med korsningar i. Om man råkar ut för Jackknife så är väl det en av de värsta situationer man kan råka ut för. Det kan ju innebära alla möjliga konsekvenser, såsom att man tappar kontrollen över fordonet, man kommer ut på fel sida vägen. Personskador, skador på andra fordon, ja, det kan ju till och med bli dödsolyckor. Och problemet är ju att det är så svårkontrollerat i en sån situation. Jackknife är bland det värsta som kan hända. Ja,
Hade jag haft svärdsbräck på den här vägen och det hade varit snö och is, så hade jag troligtvis använt den hela vägen ner. Och den hade eventuellt kunnat hjälpa mig att förhindra en jackknife i någon av kurvan. Stretchbrake innebär att man automatiskt går in och bromsar släpet när föraren tycker att han kör under sådana omständigheter att han är rädd för att få jackknife. Då kan man aktivera systemet och när man sedan släpper gasen så går det automatiskt igång och bromsar släpet, punktbromsar släpet. Och då ser man till att hela tiden hålla ekipaget sträckt, därav namnet då stretchbrake eller sträckbroms som man säger på svenska. Vikning och, eller fällknivseffekt, det får man främst när man kör i hala nedförsbackar och kanske när man behöver svänga. Och speciellt om man motorbromsar så att släpet trycker på, som det heter, då kan det åka ut i sidled och vika sig. Stretchbrake har vi utvecklat för att hjälpa förare som kör under besvärliga förhållanden för att kunna hålla sträck i sitt ekipage. I princip så är det inte tillåtet att bara bromsa med släpet. Därför har vi gjort det här systemet på det sättet att det går in och jobbar automatiskt. Och med hjälp, eller på det sättet fungerar det då som ett stabilitetssystem. Vad som är viktigt när man kör ute, det är ju att man har stabilitet i sitt fordonsekipage. Och är det besvärliga förhållanden så hjälper stretchbrake till att hålla bilen eller ekipaget stabilt, och det är väldigt viktigt. Alla förare har mer eller mindre någon gång råkat ut för incidenter när man har fått okontrollerade kast på släpet. Och det här systemet hjälper då till att hålla systemet eller ekipaget stabilt. Stretch brake is something that will give the driver a feeling of more security, really, that he knows what he's doing, he can control the vehicle in a very good way. Brake systems are crucial because trucks are heavy. You have to control them in a very good way when you step on the brake pedal, and therefore we work very hard with making the brakes exact. Stretch brake is one part in this where we give the driver a better feeling of control of the vehicle itself, and this together will end up in supporting our ultimate goal of zero accidents with Volvo trucks.